Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter, det är jag som är Figgen. I detta avsnitt. I detta avsnitt. I detta avsnitt. Dunk, dunk. Dunk, dunk. Dunk, dunk. Aj, fisk. Undrar om vi kan steka den alltså. Ska vi testa det? Det jag ska göra är vita chokladbollar. Som jag tänkte spicea upp lite. Vad har vi här nu då? Jo, havregryn. Kokos. Vit choklad. Florsocker. Smör. Originalreceptet sa liksom vita chokladbollar. Jag vill lägga till lite lakrits och hallon. Det tycker jag är en underbar smakkombination. Det jag först ska göra är att riva choklad. Vi tar choklad och vi tar ett rivjärn. Jag ska ha då i 200 gram. Det här är 200 gram. Lätt att fixa till. Jag har tvättat här. Finrivet eller? Efter behag. Vilken rivstart! This is great! Som har jag mer ro. Eventuellt så kan ju chokladen bli lite rödfärgad. Inte bara av hallonen utan om jag gör lite fel nu och får blod i chokladen. Det här börjar mjukna ganska snabbt nu. Sen kan man göra lite crunchy, jag gillar när det är lite tuggmotstånd. Det var egentligen bullshit excuse för att inte liksom hyvla av med mina fingrar. Hyvla? Nej, för den är igen. Fy fan. Och då kom producent Ida in med en hyvel. Och ska vi se om det funkar bättre. Och det funkar ju. Det känns ju som det andra är mer effektivt, fast det är det ju inte. Det ser ju liksom på the number of chokladrutor that is gone from this part of the kaka liksom. Kan vi inte säga att det är 200 gram och bara halvera skiten? Vill ni se hela oklippta versionen? Sitter du i den här chokladen? Då finns det kanske en länk till, om Thomas orkar exportera en sån, där jag bara sitter och hyvlar choklad, helt oklippt. Ja, då kanske finns en sån i beskrivningen. Det går. Håller man liksom i en del, kan man göra något sånt här, tror jag. Det finns rivjärn som har fler hoppar för det. Grejen är ju med chokladen börjar bli ganska mjuk i sig. Så jag tror vi kan, vi behöver inte riva all choklad. Vad? Du ska ge bollar av det. Du ska ju ha andra ingredienser också. Ja, jo, jo. Den här kommer bli mjuk i sig sen, tänker jag. Jag har gjort en boll. Så. Jag vill inte kladda ner allting. Det är ju värdelöst. Like a child! Då ska vi ta 100 gram smör. Det här, ja, det är 500 gram. Alltså ska vi ta en femtedel av det här. The more you know. Det är det. 100-ish. Det här med bakning, det ska ju gå från hjärtat. Och så tar vi lite grann till för den goda smakens skull. Det där var väldigt lite grann. Det var inte så gott idag helt enkelt. Ja, vi ska 5 deciliter havregryn. Den här klubben, alltså fy fan. För den goda smakens skull. 1, 2, 3, 4, 5. Det är 5 tyska havregrynar. Och då ska vi liksom separera smöret här med havregrynen. Och så ska vi bli så här härligt kladdiga. Åh, fy fan. Vad kladdigt. Havregryn luktar inte gott. Det luktar... Jag vet inte vad det luktar faktiskt. Det fanns någonting när jag var liten som kallades mullegodis. Och det var typ smör, socker och havregryn. Låt din mamma ha burat i det. Nej, nej! Ska du få godis här? Ida, hade du mulle? Knytte, okej. Okay. Ja, men det är typ... Man gick ut i skogen och hade havregryn med sig. Och så hittade man lite smör. Tog man det med socker och så la man det i någon typ av så här, vad heter det? Spritkök. Och sen stekte man små kakor av det här typ. Jättegott. Jag tror det här går att äta som det är. Eller såklart det går, det är inte farligt. Jag tror inte så jättegott kanske, men jag går att tvätta händerna. Ja då! Florsocker. Och det ser ut så här. 1,5 deciliter kör vi. Hallå? Ursäkta mig. Hallå? Så då, kom då lille sockret. Kom så. Har vi fått ut en halv. Ska vi ha 3 till sådana.
Gud vad det immar. Andas inte in florsocker, det är inte bra. Alltså... Mina kära damer och herrar, om man är lite smart och öppnar förpackningen, då kommer det gå så jättemycket lättare. Oj. Så. Ibland går det lite för lätt. Men nu har vi 1,5 deciliter av det. Så. Choklad. Sen tar vi lite lakrits. Och det här är salmiak och lakrits, men ja. För den goda smaken ska jag. Oj. Förlåt Lida. Och sen hallon. Så. Och då tänker jag att hallonen innehåller typ 1-2 månskedar vatten. Inte en matsked, kanske med en teskedar. Men ja, nu ska vi gojsa ihop det här till en gegga. Bara gegga ihop det här till en massa som vi sen ska förhoppningsvis kunna rulla till små, eller ganska stora bollar. Det beror på hur stora bollar man gillar liksom. Det blir lite improviserat här, men smakerna har vi inte testat fram någonting innan, utan det är bara att köra liksom. KBK som vi säger i branschen. Kan du ta en näve och hålla upp det så här, som ett hjärta? Tung. Jag är nöjd att hålla upp det som ett hjärta. Ska jag göra det här till en wedig massa. Gör man små bollar. Ja, den ska blandas lite till. Känner lite chokladbit här då. Och nu har det slarvig med att riva. Vi skulle göra vita chokladbollar. De här är ju mer järnfärgade, och då menar jag inte metallen. Jag vill så här små bollar. Ska vi hälla ut lite kokos på en tallrik? Rulla runt dem lite. Ska vi rulla... Jag är lite trött. Kanske skulle jag räkna så här en klick lingonsylt eller något sånt här. Slimmar det. Vad var det jag dillade om då? Rulla bollar, okej. Okay. Det vi ska göra då är att vi ska rulla de här bollarna i kokos. Så här är vi typ klara, och så ska jag provsmaka dem här och se hur det blir. Eventuellt blir det skitgott, eventuellt inte. Sen tar vi en liten sån här. Vi kör Estrella-rycket, undrar om det funkar på... Det gör det inte, för det finns ingen bra. Aj, fisk! Lite kokos. Gör med en boll. En rå köttbulle. Typ. Ja. Det är en pannbiff så här. Nej. Alltså, panering. Men då kan vi steka den alltså. Ska vi testa det? Jo, den här vill jag testa. Nu kommer det stora smaktestet. Den var så liten och söt, tänker jag. Lite för mycket hallon. Det tog jag över, men gott. Vi ska sätta in dem i kylskåpet också så de får stelna till sig lite, i och med att smöret är ju lite smält i det här liksom. Det roligaste i hela processen är faktiskt att äta dem. Det här är inte så jätteroligt, men det rullar på. Ja, så där då. Då har de här fått stå i frysen i ungefär en timme för att liksom fasta till sig lite grann. Nu kommer det riktiga smaktestet. De här. Hallonen tar över lite för mycket. Skulle kunna halvera hallonen. Mer lakrits. Lakritsen kommer efterhand. Halvera hallonen, och det är de bästa vita chokladbollarna jag någonsin har gjort. Verkligen mycket godare än vad de ser ut. Nu då frågan. Mycket att tugga. Hur mycket av det här kan jag få in i munnen? Vi börjar med den jag påbörjat. En hård chokladbit där. Det räcker med typ den för att jag känner att det bara växer. En till. Kom igen nu. Det är enkelt. Tack. Det är gott.
Ja, men jag rekommenderar de här. Som sagt, halvera hallonen, dubbla lakritsen, säger jag. De måste göra mycket godare ut än vad de är. 13. Om du skulle göra några speciella eller udda... Kära tittare. Och så. Du brukar säga också så här, det var ju inte äckligt, men det var ju inte äckligt. Ja, kära tittare. Om ni skulle göra en chokladboll, hur skulle ni designa den och vilka smaker skulle ni använda er av? Glöm inte att tumma upp det här klippet, glöm inte att prenumerera här nere. Och glöm inte heller att trycka i den här lilla klockan som finns, så får ni en notifikation när vi släpper ett nytt klipp. Eller till och med om vi skulle råka se det här råk. Eller om vi sänder live någon gång. Vi ses i nästa avsnitt. Hej hej! Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter. Det är jag som är Figgen och det här är väldigt mycket ingredienser. Idag så ska jag göra något... Vänta, det är inte mycket ingredienser. Nej, det är faktiskt inte. Nej, det är inte så många ingredienser så därför har du valt att lägga till några till. Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter. Det är jag som är Figgen och det här är en del ingredienser. En sån dag idag. Då tar vi en tallrik. Vänta. Det första du ska göra är i detta avsnitt. Ja, just det. Dessutom brukar du presentera lite vad du har. Ja. Om du vill. Ja. Och det här är lite så här improviserat recept, så att jag vet ju inte alls om det kommer funka. Nu luktar det hallon. Det luktar inte hallon direkt. Nej, men...